Du tror inte det är brytarspitsen eller kolvarblåsaren som har satt sig, Alban? Jag måste koncentrera mig. Håller på med det. Har du kollat så? Inte insugsknudden? Vad ska den här vara? Jävla flyga. Tyst. Gör du vad jag säger? Tyst nu, jag måste tänka. Du måste låska cylindern med lite moppiglid, annars korvar sig drevet. Drev inte korv. Vad snackar du? Pass dig magåsputet, Alban lille. Ska du ha dig korvarsluring, Alban? Det riker nu, jag har inte tid. Nu då? Tack, det är bra, men nej tack. Nu? Snälla, låt mig vara jag. Ha nu? Nej tack. Men... Korvsi, korvsi! Snälla, fattar du det? Jag vill inte ha korv. Korvis, Alvis! Min moped funkar inte, jag måste laga den. Lär moppen vara att ta korven. Slut och tjata, jag måste laga den. Han mumsar dig nu för bövelen. Korv, korv! Åh, gud. Det är mycket räcka. Nu kommer korvis. Okej, jag äter väl korven då. Moppe pojkar, moppe flickor, vad i helvete? Kom följa mina elmopeder, ni vet att ni ska vara försiktiga. Kom följa mina elmopeder, det är nya tider som gäller. Kom följa mina elmopeder, elmoped. Kom följa mina elmopeder, elmoped. Elmoped. Miljövänlig, skydda naturen. Miljövänlig, skydda naturen. Elmoped, du är stabil som fan det. Hallå doktorn, får du rätt på det? Snabbt som fan, tiskoande, full på gasen. Billy Drip, snabbt som fan, tiskoande, full på gasen. Billy Drip, snabbt som fan, tiskoande, full på gasen. Billy Drip, snabbt som fan, tiskoande, full på gasen. Hjälmoped. Hjälmoped. Kom följa mina elmopeder. Vi är really stabil. Vi är really stabil som fan.